Hej och varmt välkomna till Ultunaområdet. Om ganska precis ett år så kommer campingen att ligga här. Ni ska få vara med och följa med på kick-offen idag för 2020-funktionärerna. Vi ska gå in och kika och se om vi kan hitta några trevliga funktionärer här inne. Ja, nu är jag inne i aulan här och vem är det jag är nu då? Ja, men det är Jens Lindqvist. Projektledare för O-ringen 2020 i Uppsala. Idag så ska vi ha kick-off. Vad är det som står på agendan? Ja, vi ska försöka inspirera våra funktionärer till att nu ta över stafettpinnen efter sommarens O-ringen i Kolmården. Det är ju vår tur nästa år. Det är ju faktiskt bara 5 etapper. Sen är den 6:e etappen vår. Och då gör vi tummen upp för det. Ja, vi börjar med en liten introduktion och sen ska vi... Ja, på eftermiddagen så samlar vi de som har ett funktionsansvar. Allt från start till vätska till barnpassning. Alla de funktioner som behöver någon som ansvarar. De samlar vi faktiskt för första gången. Och det är över 70 stycken som kommer i eftermiddag. Det är otroligt roligt. Och vi ska prata ihop oss så att vi har ett bra projektsamarbete över gränserna. Att vi genomsyrar organisationen av den här dela glädjetanken. Så att man också som funktionär går härifrån O-ringen stärkta och förhoppningsvis inspirerade och glada. Jättekul. Jag ska träffa dig mer Jens framöver, men för nu så kör vi igång och tar emot funktionärerna ska vi ta emot. Exakt, ja. Det är bra. Vi har precis haft en introduktion här i Ultuna och nu ska vi ut och provlöpa etapp 4 ute i Lunsen. Så det är bara att haka på. Ja, nu har jag hittat en av banläggarna som lägger banor för etapp 4, Josef Nordlund. Ja, tjena. Vad är det provlöparna kommer vänta sig idag då? Ja, idag blir det ju framförallt klurig orientering skulle jag säga. Och det gäller verkligen att hänga med på kartan hela tiden. Och, för det är väldigt lätt att om man tappar bort sig för en liten stund att man har väldigt svårt att läsa in sig skulle jag säga. För Lunsen är ju en skog som är lite klurig. Det kommer ställas utmaningar. Jag tror att det kommer vara en hel del folk som kommer bomma på den här etappen. Ja, och det är väldigt fint i skogen så det liksom bjuder ju in till att man vill springa snabbt och verkligen liksom få en känsla av att springa orientering fort. Men det kan man verkligen göra bitvis också i och med att det är fina hällmarker. Men jag tror att det blir ett vinnande koncept är nog att hålla nere lite på farten för att få med och läsa mycket karta liksom. Har du sprungit för snabbt här någon gång då? Det har hänt ett antal gånger. Missat någon liten minut? Eller? Jo, verkligen. Och det är det som är fascinerande just med den här terrängen också. Att man liksom det går inte att lära sig utan till och känna igen sig. För det är väldigt likt överallt. Liksom. Ja, kul, bra. Jag ska ut i terrängen nu också då, så jag får tacka dig Josef. Så springer jag ut och ser vad vi har. Det var lite kaos här nyss för en stund sedan. Det var väldigt mycket folk som ska ut och springa här i skogen nu och det är ju jättekul. Men jag lyckades få en liten minut där med Josef då i alla fall. Men jag tar mig ut i skogen och så ses vi där ute så ska vi se om vi kan få lite löpare på bild. Det kan ju vara kul också, eller hur?
nu har jag tagit mig ut i skogen och står här vid en av kontrollerna. Idag så kör vi med såna här kontrollpunkter. Eller kontrollskärmar, eller vad man ska kalla dem. En liten pinne bara. Det är ganska lurigt idag, ännu lurigare än vanligt. Ja, hur var det där? Extremt svårt. Just också när man inte vet och skärmen är nära, då blir det lite extra letande. Men det är extremt diffus på kortan och verkligheten. Så att, varje höjdkurva är ju väldigt liten. Ja, nej, det är väldigt kul men också väldigt svårt. Jag har gått bra hittills, men nu börjar det bli svårare och svårare. Det gäller att hålla i sig nu på slutet då. Ja, det gör ju det. Verkligen. Och nu blir det lite utför i... Så nu ska man kunna löpa på lite. Ja. Jajamän. Bra. Ja, kör hårt. Ja, det ska jag. Ja, som ni ser, det är inte lätt här ute. Det är riktigt lurigt. Extra lurigt idag då med de små kontrollerna. Men det är fint. Hällarna här bakom mig. Det är grejer det. Jag tänkte nog ta och bege mig tillbaka för att de flesta löparna har nog passerat vid det här laget. Och ja, det är dags för nästa aktivitet, eftermiddagen. Någon sa vilken perfekt konferensdag, så här skulle man ha det jämt. Först en timme på förmiddagen, sen lite provlöpning, lite lunch och sen lite utbildning på eftermiddagen. Programmet är uppdelat i 2 delar nu. Från det att vi drar igång, eller har dragit igång nu 1:30 fram till och med klockan 6. Kan jag få lite slutord efter dagen? Ja, då jag börjar jag tycker att det blev en väldigt härlig dag. Jag var ju med även ute i skogen och fick springa svår 3,5. Det var så jävla svårt så det var helt smärtsamt. Underbart var det också. Jag tänkte då att det som Uppsala bjuder på är ju, det är ju inte liksom, det är inte Kolmårdens och Öviks höga berg och djupa dalar. Men det är riktigt utmanande orientering. Så det känns väldigt kul. Sen var det fantastiskt att vara här nu i eftermiddag tycker jag. Oerhört mycket energiboost. Och just det här, att hitta den här gemenskapen och se hur många det är som är beredda och vill göra det här. Och se det här äventyret framför sig. Det tyckte jag var jätteroligt. Jag tycker också det är det som jag tycker är det roliga med O-ringen. Det är när man kommer på de här mötena och folk... Det blir sånt driv och så påtagligt att det händer. Nu gör vi O-ringen och det händer här liksom. Så det är roligt att se ett gäng som där alla verkar taggade och vi... Alltså det var jag blir lika lättad varenda gång att shit. Det här kommer lösa sig. Vi kan släppa tyglarna nu liksom. Ja, men jag tänker också att det är att få göra det här tillsammans. Jag tänkte på det i morse. Jag cyklade från Sunnersta och hit. Det är en ganska kort cykelbit. Och så tänkte jag, nästa sommar då är det jag gör. Jag cyklar från huset, Sunnersta, om jag inte bor på funktionärscampingen. Men om jag bor hemma så cyklar jag hit. Och så är jag mitt i O-ringen och jag är med och gör det. Det kändes ganska grymt faktiskt. Det kommer bli bra. Det kommer bli bra. Kalas.